sparken överallt. Folk hatar dig. Ingen hatar mig. Ingen gillar dig. Nästa! Nästa! Ursäkta mig, gumman. Känner jag dig? Inte tillräckligt väl för att kalla mig gumman. Jag fick ju rollen, jag vann! Ska du låtsas vara kvinna för att roffa åt ett gig? Ingen vill ju anställa mig som man. Ut! Min mobil känner inte igen mitt ansikte om jag inte gråter. Du är en sån här stark, mustig kvinna. Det gillar jag. Bryt, bryt, bryt! Vi drack, vi skrattade, vi omgick. Hon berättade allt om sitt liv. Och du lyssnade. Ja, vet du vad? Kvinnor lyssnar på varandra. Det är helt otroligt. Sista beställningen, köket stänger!